Och sedan sin lagkamp och kompis Traustason. Han med ribbskottet har tagit bollen. Här kommer Arno Traustason. Här är Kujovic på rätt sida. Emir Kujovic gör 1-0 för IFK Norrköping efter 29 minuter. Har stått emot och varit ett topplag genom hela ligaspelet. Och på sista raden i den sista svenska omgången så får Traustason chansen att rulla in guldmålet för IFK Norrköping. Kvist. Det är bra spelat, inte Fransson. Det här är riktigt bra, Nyman. Oj, klapp, spel! Och så är det så tjusigt! Och det är Emir Kujovic! Ett drömmål! Det är ett klapp mål! IFK Norrköping och den stor... Det är något illa av. Ja, det är vackert. Fransson kommer i läge kanske. Ja, det blir Kujovic! Och det är mål! Emir Kujovic! Och då har Norrköping guldvittring igen! Kujovic är där. Kujovic! Kujovic. Nyman. Och Kujovic. Och det är nära! Kujovic igen. Det är Kalcic. Och bra skott. Returen! Kujovic! Och det är 3-0! Kvist. Kujovic. Ja, det är bra! Och det är 5-0! Alexander Fransson, målskytt den här gången. Daniel Sjölund prövar skott. Via Öhman går bollen till Kalcic. Här är Kujovic som nickar i mål! Norrköping tar ledningen i Kalmar. Emir Kujovic. Ismael tappar bollen till Sjölund. Kujovic kommer i djupet. Kujovic nekas av Söderberg. Traustason håller den bollen i spel. Och Kujovic nickar och ribban. Berkrotsen in till Nyman som klackar. Efter pausen. 2-1 för Norrköping. Samma siffror som man vann hemmamötet med. Nyman gjorde ett av målen då. Nyman med chans nu för Norrköping. Men skott. Kommer förbi Valgarsson. Kujovic. Och då är det 1-3. Emir Kujovic är målskytt när Norrköping ökar på. Man hade läget att avsluta, men väljer att hålla i bollen. Fransson till Telo. Inlägget kommer här. Och här kommer läget för Kujovic i mål. Då kom målet för Emir Kujovic. Kreativet ifrån Norrköping. Telo. Och här. Inte offside. Och Kujovic gör mål. Ja, det är ett elegant anfall. Och Norrköping fortsätter. Kalmar, men det är nästa omgång. Nu har de fullt sjå med Nyman. Kujovic här, Kujovic. Ja, han hittar Traustason. Och här till Kals. När Norrköping slutade femma. Det kom igång rejält på hösten. Kujovic, in med bollen. Ja, det där är riktigt bra. Prickskjuter Nyman i huvudet. Det är speciellt mycket i matchen än så länge. Hittar inspelet också till Kujovic. Släpper ner till Fransson. Nyman, bra, fint spel på korta, hittar då, vilket skott! Kujovic kör mål igen. Hans sjunde mål för årets allsvenskan. Boll mot Kristoffer Nyman som inte får ner den bollen, istället ut till Telo. Inspelet mot Kujovic, kan göra sitt andra mål, Kujovic, och den bollen går just utanför. Naurin hinner ut och avvärjer den. Spelet Kujovic återigen, kolla vilka ytor han kan få. Så inspelet mot Kristoffer Nyman som är på språng, som tar sig förbi och så missar han bollen. Han fick ju faktiskt mål. Än så länge. Ingen seger för spelarna i Sundsvall än så länge. På hemmaplan den här säsongen. Ravis Lavan här, bra läge för Lavan. Hon testar skott och Naurin kan plocka. Letar ett kvitteringsmål just nu samtidigt till poängen i Norrköpings ägo. Och den här passningen är helt fel mot Ravis Lavan. Emil Kujovic har läge för att göra ytterligare mål. Kujovic skjuter och Naurin klarar. Mycket bra läge för Kujovic att bli. Kujovic, Johan Persson
Styr oavsiktlig bollen vidare till Kalcic för Norrköping. Han kommer bollen till Kujovic! Och då kommer 1-0 för IFK Norrköping! Lurar det gula kortet den gången. Frispark för Norrköping i alla fall. Har vi den här igen? Är Nyman. Får till en bra bakåt, Nick. Ja. Lavan. Han släpper den Nyman till Kujovic som avslutar i mål! Bland någonting kanske. Fransson. Kujovic. Kujovic i mål! Och så vackert Kujovic gör 1-0 Norrköping. Norrköping. Boll upp mot Kujovic igen som skarvar ner mot Kristoffer Nyman som får med sig bollen. Nyman gör det där bra, skjuter också i mål! Hörnan från vänster då. Lågt slagen blir som en nickskarv och en reduceringsmöjlighet och den kommer! Den kommer! Den kommer sent i matchen. Ja, det var väldigt ute det blir här. Traustason och så löper Kujovic på kanten. Och det är inte offside när Kujovic får bollen och gör mål! Emir Kujovic och det är 0-2 Peking i Halmstad. Kujovic för kanske matchavgörande mål. Hur säkert som helst. Emir Kujovic och vi har 3-0 till bortalaget. Meneses, Telo. Johansson. Kujovic på djupet till Kamara nu då! Alhaji Kamara! Och nu då! Han nu blå, han visar varning för Alhaji Kamara i den... Wahlqvist. Kamara. Traustason. Ja, nu kan det komma skottet och där sitter reduceringen. Den här gången är det onside. Där sitter reduceringen för Norrköping. Jag har sagt det förut, han behöver inte mer än bara några decimeter på sig och lite tid. Så smäller det. Här har vi Kujovic nu i en av de sista attackerna och det är ju återigen en bra möjlighet för Nyman. Återigen en bra möjlighet. De har ju radat upp kvalificerade lagen att såga av lagen under dem. De kan göra så att det blir 6 poäng ner till dem nedanför, vilket ju är Norrköping. Och bara en poäng till lagen ovanför. Men här kommer en chans direkt för Traustason och det är mål! Direkt in i ledningen. Norrköping får en drömstart. Vi har 1-0 för IFK. Inledning av den här matchen. Kujovic, Ravislava i stolpen. Fotbollsföreställning. Här är Telo. Nils Johansson. Fransson letar efter Kujovic och bollen går norr. Kujovic! Och det är väldigt nära att Norrköping får en smakstart. Emir Kujovic. Hem till Källqvist. Offside på Nyman, men han rör sig inte och då kommer Fransson i väldig fart! Och Kari Arkivo stöter undan till en hörna. Kujovic. Tekacic kommer i bra fart. Chalsic kommer inte förbi Kari Arkivo. Däremot får han frispark. İsim Serdar Gürler sahanında en çalışkan oyuncularından biri. Solda başladı, sağ geçti orta alanda desteği. Bir de gol attı. Şimdi Isaac indirdi. Mehmet. Emir Kujovic. Mehmet Çakır topu aldı.
Mehmet Çakır. Yerde kaldı. Ardından